Så kom den då igen, julen. Omtanken så ljusets högtid. Det är en tid då vi tyr oss till allt det där som betyder allra mest för oss. Barnen, familjen, vännerna, bygden, hemmet, känslan av tillhörighet. Det finns ingen period under året då det blir så uppenbart, så tydligt. Det viktigaste vi har här i livet. På julaftonsmorgon trippar barnen runt den pyntade julgranen. Spänningen över vad som egentligen finns i de där paketen som ligger vid julgransfoten, den är olidlig. Med nyfikna ögon fäster de blicken på det största paketet. De känner och de klämmer och de skakar. I en annan del av hemmet penslas det på julskinkan. Det kokas julgröt och runt om i köket sprids doften av de honungsgrillerade revbenen. På plåtar står rykande nygjord ischoklad och hemgjord knäck. De sista köttbullarna rullas, julkorven stoppas och i hallen städas det för fullt. Allt måste givetvis vara förberett när tomten knackar på dörren. Samtidigt som vi är många som fortfarande kan unna oss det vi alltid kunnat unna oss till julen, glädjen att samlas med nära och kära, så finns det tiotusentals och åter tiotusentals svenskar runt om oss som inte har samma privilegium. Julen är den allra värsta tiden att vara ensam. Det är då den där känslan av att vara utanför, av att vara isolerad, gör sig särskilt påmind. Vissa saknar ett sammanhang som de aldrig har haft. Andra har haft allt det där och förlorat det. Då är det just under julen som allt detta kommer tillbaks. Alla minnen, alla stunder från förr. Så ta upp telefonen, ring den där vännen eller släktingen som du vet sitter ensam på julafton. Prata en stund eller gör ett besök. Ett litet samtal kan göra så stor skillnad. Så här i krisens spår är det många som tvingas vända på varenda krona. Barnfamiljer, pensionärer och andra som tidigare aldrig har upplevt svåra tider som får det allt tuffare att klara sig. Det som tidigare var självklart att ha råd med barnens och barnbarnens julklappar, det är inte längre lika självklart. Det handlar inte längre bara om de som av olika skäl inte har hittat en egen inkomst. Det handlar inte längre bara om de som hamnat på glid och aldrig funnit sin plats i samhället. Nu handlar det också om de som faktiskt har en inkomst. Nu handlar det också om de som har jobbat och slitit under ett långt arbetsliv. Jag minns en sen söndagkväll i början av september när jag besökte Vid din sida vid deras utdelning av matkassar i centrala Stockholm. I kön stod människor i alla åldrar, män och kvinnor, yngre som äldre. Det som förenade det var att de har haft och fortfarande har det svårt. Svårt att klara vardagen, svårt att kunna göra allt det som de flesta av oss ser som självklart. Svårt att bara se meningen med allt. Att civilsamhället då finns där som ett stöd och en god kraft, det är helt ovärderligt. När staten inte finns där, då finns människorna den består av där istället. För den som inte har förstått värdet av gemenskap och sammanhållning så finns svaret just där, i livets svåraste stund. Att be om hjälp i en utsatt situation, det är för många förenat med någonting skamfyllt. Men det finns ingen skam över att ha det svårt. Det finns ingen svaghet, ingen nedvärderande och inget fult över att be om hjälp. Tvärtom. Är det något som mod och styrka betyder på riktigt, så är det att se och på något sätt förstå sin egen utsatthet. Det är det modet som visar vilka vi egentligen är. Att ta hand om varandra och visa tacksamhet för det vi har, det är den viktigaste julgåvan vi kan ge varandra. Omtanke, ljus och värme. Så medan vi skänker en tanke till alla runt omkring oss, till alla de som inte har det som vi har, till alla de som faktiskt gör oss till de vi är, så tar vi nu en stilla stund och firar julen med våra nära och kära. Det allra viktigaste vi har i livet. Med det vill jag önska er alla där ute en riktigt god jul.